Du, vilken match. Det såg ut som ni trivdes där ute. Ja, idag var det bra. Vi hade dock tur att de hade en man mindre, men vi var bra idag. Men det såg alltså väldigt starkt ut redan från början. Exakt, första 20 var riktigt bra och sen släpper vi in och lite i matchen tycker jag. Men sen gör de 2-1 också i början på andra. Mm. Sen sätter vi dit 3-1 och sen bara spelar vi av det. Men jag tycker vi har en bra match, gör vi faktiskt. Hur trivs du i din roll där? 10:an. Mm. Riktigt bra. Mm. Det är det jag vill spela helst, så det känns bra. Och det känns som du får lite längre och längre speltid också. Du orkar lite mer i matchen. Ja, så jag har lite problem där med, jag vet inte vad det är någonting. Jag tror jag behöver en försång helt enkelt. Så. Mm. Men jag får kriga och göra mitt bästa i alla fall så länge jag orkar. Mm. Hur lät det i omklädningsrummet efter matchen? Alla var glada. Fan, vi har ju haft 5 oavgjorda nu tror jag, så jävligt skönt att vi får den segern nu och nu är det bara att köra på. Mm. Och alla nyförvärven levererar egentligen? Ja, alltså alla var riktigt bra idag och vi vill det här. Fan. Helsingborg ska vara ett topplag egentligen, så är det ju. Bra, tack så mycket.